På Umedalens bibliotek håller bibliotekarie Magnus Kronlund en läsecirkel som startade i februari med Dostojevskijs debut Fattigt folk. Det är ett verk i månaden som läses, totalt 11 verk för hela året. Man kan hoppa in när som helst, man behöver inte läsa alla utan kan läsa bara en bok. Cirkeln hålls i form av digitala diskussionstrådar där diskussionen till en början gick flitigt kring debutverket men har mattats av. Kronlund hoppas att det tar fart igen när de stora romanerna börjar avhandlas. Anteckningar från underjorden är boken för juni månad. Så nu har jag friskat upp med återläsa Underjorden. Det var ju fantastiskt att läsa om den. Mm. När jag läste den andra gången, det var när jag läste litteraturvetenskap, då var det som att jag blev som knockad av den, alltså, för att den är så... Ja, den är så stark, så glasklar, samtidigt är den plågsam. Den här läste jag en gång emellan i en annan bokcirkel jag haft på biblioteket, och då såg jag den med andra ögon och tyckte det var mer av det plågsamma i hans tillkortakommanden och hans position, men nu drabbades jag igen faktiskt av... För du skrev ju i mail till mig, så skrev du att det här var nästan, det här tillhör nästan det största han har gjort. Alltså på ett sätt så tycker jag att det är, på ett sätt så tycker jag att den står ut mot det andra han har skrivit. Både det tidigare och det senare. Klarheten kanske är fel att säga, i och med att han hela idén, eller hela personen är ju inte klar. Dostojevskij kallar honom själv för paradoxmakaren i slutordet i den här boken. Ah. Våra paradoxmakare. Och det är det han innehåller. Han har ju många sidor. Han motsäger sig själv, men han har många röster inom sig själv. Det är också en sån synpunkt på. Men ändå så är det just att det bara en person som kommer fram. De andra verken är ju som stora fantastiska romanbyggen med, där det är många personer som träder fram i den här polyfonin då, som Bakhtin lägger fram. Men här är just att en person, att han har en så stark personlighet och en sån kraft, ja, en sån otrolig kraft han lägger fram sin den här första delen, och sen så den här, ja, är det kraftfullt, och det är helt enkelt väldigt bra tycker jag. Nej, men som sagt, jag tyckte ju också att den var väldigt klargörande, speciellt eftersom jag läste den efter de stora romanerna, och att den blev så förklarande till det här märkliga beteendet som de har. Han säger väl redan tidigt någon gång, säger han att om 2 + 2 = 4 är det början på döden. Ja, just det. Jo, men det är ju han, hela idén med det, som han, det kristallpalatset som för honom symboliserar den förnuftstron, och att bara människan får klart för sig vad som är bäst för den, om man inrättar ett färdigt system så, ja, så kommer allting gå bra. Men för Dostojevskij, eller i alla fall för källarmänniskan, är det ju mänskligt liv. Det mänskliga är ju just det, att få välja det som inte, att få göra, hävda sin frihet, som att, ja, att det är det som är att vara människa, att inte bara logisk. Och jag tycker att den där plågsamma känslan, den finns ju också, tycker jag, när man läser Dubbelgångaren. Ja, och den är på sätt och vis ganska lik. Var många likheter med Dubbelgångaren, men medan Dubbelgångaren är, ja, det är mer en skildring av en förvirrad människa. Så kan man säga att det här är, det känns ju som att det är som en början till källarpersonen eller källarmänniskan. Men här är han ju, här har han ju liksom analyserat sig själv. Han är ju på sätt och vis sjuk, eller man kanske kan se honom som, säkert han skulle kunna få någon ordentlig diagnos och få utskrivet någon medicin i dagens läge, men
Men det skulle han ju inte vilja. Han har insikt här och han förmedlar ju den. När du tar del av till exempel Idioten och Nastasia Filipovna och så, kan du tänka då sådär, ja men idag hade vi sagt att hon har borderline eller någon sån här, förstår du hur jag menar, när man tar del av det? Ja, det skulle man kunna tänka, framförallt tänkte jag när jag läste den bara för något år sedan, jag tänkte att i ljuset med, ja men MeToo-debatten och det här med det här, hur hon har liksom blivit tagen som älskarinna som en väldigt ung flicka till den här alltså vad hennes öde, det som hon bär på, det som har gjort det till det hon är. Jag tänker starkare på det, vilket oförrätten som hade gjorts mot henne, traumat som hon bär på, att det är det som, men man kan väl se henne som borderline personlighet. Även om Dostojevskij själv inte tyckte om psykologin från hans tid, att såg det väl den som kanske en del av det här förnuftstrot, att man allting har en förklaring. Så kan man ju ändå se källarmänniskan beskriver han uppvuxen utan utan sina föräldrar. Jag vet inte om det är ett, om han är borta inakulerad någonstans i något annat hem och sen gått på en skola. Hur just det här att inte ha några föräldrar. Han skriver själv om det, uttrycker det i texten, att man har blivit stympad på något sätt som människa, att aldrig få känna sin mor och far. Så att det finns ju mycket av det där, förståelse för barndomens trauma, betydelse för. Det där är ju intressant, för precis som du säger så det är väl en del i att han liksom vänder sig mot idén om kristallpalatset, och även om han i sin ungdom kanske inte var någon revolutionär socialist, så kanske Dostojevskij skulle säga att i det bästa socialdemokratiska samhället skulle det ändå finnas kriminalitet eller ondska och så, och vi kan inte förklara allting med en social kontext och bakgrund. Men ändå så har ju många karaktärer, det har ju Raskolnikov också, han är ju trots allt i pengaknipa och vill förbättra livet för sin familj, som systern håller på att bli bortgift till en man hon inte respekterar och så. Så det finns ju ofta ändå en social kontext till karaktärerna. Jo, absolut. Och samtidigt är det ju just det där med Raskolnikovs motiv, det är ju också väldigt motsägelsefullt. Han nämner ju själv flera gånger när han beskriver varför han gjorde det, så är det, han ger en olika motiv. Det är både det där med att det är både att rädda sina fattiga familjer, att systern ska giftas bort, och det är också att det var den här tanken på att bli någon slags övermänniska, att kunna göra massa gott, som Napoleon, att bli en Napoleon underfrågas inte hur många lik han har, liksom många som har dött, utan han tänker att han kan göra stordåd med pengarna. Och någon gång så pratar han om att det, och det kanske hänger ihop, att han mördar för en idés skull. Jag tycker Bakhtin har en fantastisk, bästa analysen just med han är, där andra författare ser en person ser ett problem, eller ser en sak, där ser Dostojevskij två eller tre frågeställningar, liksom att varje karaktär har är så mångbottnad, och att man inte heller får veta svaret på riktigt på varför de är. Nej. Att det är så mycket som är, det är någonstans där tror jag hemligheten ligger på hur det som gör den här nerven, och just att de är så levande. Men apropå den här bakgrundshistorien till exempel hos Nastasia Filipovna, är det inte ofta så att, och det tycker jag är lite liknande i Stavrogins bikt, det här övergreppet han har gjort på den här unga flickan, att det är ofta lite dunkelt, man förstår inte exakt hur mycket som har hänt, och är det fråga om våldtäkter eller är det mer kvinnans skam över att hon har blivit sexuellt utnyttjad och lurad in i någonting, förstår jag mig? Ja, absolut. Den där oklarheten finns där också. Vi läste nu i Cirkel Nesse, hans debut,
arma människor är det. Och där är det också, det är inte helt klart, när en allmän brev skriver, två som skriver brev till varandra, man får inte helt klart för sig om de är ett, om de är älskande par, om de, deras relationer med varandra. Och det pratas likadant där om någon oförrätt som har begåtts mot kvinnan som man älskar. Och det är mycket som är outsagt. Men det liknar det där. Och sen så, det är väl lite som Sonja Söder sen. Det är väl någonting man skulle... Det är väldigt liknande... Eller, genom alla böckerna så går väl, det är några teman som går igen. De är som varianter. När man läser många verk efter varandra så ser man ju hur... vissa beskrivningar av händelser, alltså många öden, att det är som varianter på varandra, och att när man kan se att Stavrågen har likheter med fadern i både i Ynglingen och fadern i De förtrampade. Likadant, jag menar att Källarmänniskan och Raskol, de här som har dragit sig tillbaka, men... av det sociala livet, misstänker någon slags psykisk sjukdom nästan, eller att man har gått in i någon slags de kommer igen. Men har du tänkt på att varken Raskolnikov eller Stavrågin, kommer inte ihåg vad vi får veta om Källarmänniskan, men ingen av dem har ju någon far. För det är ju ett annat sånt här tema, just fadersmordet är ju så starkt i Karamazov och så. Jo, men alltså, Freud skrev ju faktiskt en artikel om Sosievski och fadersmordet, just som förord till en utgåva av bröderna Karamazov. Jag tror att det är ryska. Det var någon tysk utgåva av samlade verk. Alltså både Stavrågin och Raskolnikov är ju påverkade av något slags europeiska idéer. Det var ju, som jag lärde mig i samtal med Magnus Ljunggren, så var det ju en Dostojevskis syn, man kan säga konservativ syn på det här att lyda auktoriteter. Att dödar du din far så är nästa steg att du dödar tsaren, och i sista hand att du dödar Gud, så att säga. Och så att är då Stavrågin och Raskolnikov, tror du, på trappa nummer två, så att säga? De är påverkade av socialistiska idéer. Fadern är redan borta, så att säga. Det var en intressant tanke som jag inte har. Jag har tänkt på. Jag har tänkt på just det här att frånvaron av fäder och den spända relationen som ofta finns mellan. För ibland så dyker ju, även i andra romaner där det finns en fader, så har han ju varit frånvarande, och så dyker han upp, så fallet i Ynglingen och förresten Källarhålet, han är också utan ingen, han är inte med varken mor eller far, tror jag. Men att det är ett första steg, jag har inte tänkt så långt att första steget är fadermodet, och sen så det är väl hela tiden en viktig del av idévärlden i Dostojevskijs böcker, just med det västerländska inflytandet och hans avståndstagare från det. Samtidigt som han, som mot allt annat, är han ju kluven och dubbel. Han vill ju, vill både vara modern och traditionell och... För det där tänker jag också på i Onda andar. Det finns, apropå den här lite dunkelheten där, finns det någonting dunkelt över relationen mellan Varvara Petrovna och Stefan Trofimovic, heter han väl, som blir... Han som var guvernör till... Ja, till Stavrågin. Stavrågin, och som är... Far till Piotr Stefanovic, som också ja, är det... Han var radikal i sin ungdom och nu lever på någon slags... Han lever väl på hennes pengar lite grann? Ja. Och det där är lite lustigt, för han är ju den här, det temat, eller den, det finns ju redan i Snyltgästerna eller Inkräktaren, invånarna i godset Stepatjokov. Precis den där finns där, och då är det ju huvudpersonen som är den här Snyltgästen, som är i samma
typ av figur som Stefan. Men här är han mer, en mer komisk person. Boken är ju mer komedi. Men... för det som jag tänker på, alltså dels så finns det ju en scen där, eller man förstår att någonting har hänt en natt och sen har de inte pratat med varandra på flera år, men sen har de, och då är frågan, är det, har då under den här natten den här platonska relationen övergått i någonting annat, och så i skammen över det har de behövt splittra på sig ett tag. Det där tycker jag också är så. Jag minns inte riktigt, jag vet att det är spänt mellan dem och de högaktar varandra. Och på slutet, han friar väl till henne till och med. Eller ja. Ska göra. Men han är egentligen förälskad i en ung... Det är väl en stora syster till en av de revolutionärerna. Mm. Som har jobbat i familjen där. Mm. Just det är temat. Och det, just det, och det där finns... Precis, det finns ju också då i den här invånaren i Godsister på Tjock. Och det är väldigt... De romanerna är väldigt lika fast väsentliga delar fattas då i. Ja, det är intressant. Det finns så sagt väldigt mycket att ta av. Det blir rätt att man pratar om, men man börjar blanda alla romaner. Så där kan vi prata, på sätt och vis kan vi säga att källarhålet är bra för att, det är så, att den, är mer, den är så koncentrerad. Att den tar upp, även om det finns många sidor att se därifrån, som den också säger, ändå är ett problem och en person. De andra romanerna är ju så vidlyftiga. Fast i och för sig, det finns ju stora... Raskolnikov, den har ju... Brott och straff, så finns ju tydligt... Brott och straff är väl på något sätt kanske det är hans bästa roman. Att den ändå är ganska koncentrerad och strukturerad och så. Ja, jo, jag tycker absolut att det är mest verk. Det är den som starkast för mig. Även om jag säger att källarhålet har på sitt... På ett sätt och vis har den, är den otroligt stark. De är starka allihopa, jag tycker om. Men Brott och straff hade jag först. Och det var den jag läste först och blivit mest straffad av honom. Men ska bara slutföra kring Stefan Trofimovic till exempel. Han har väl varit ganska radikal i sin ungdom. Och det har väl också varit någon form av europeisk liberal eller något sånt där han har varit? Ja, fast lite mildt socialistisk också. Jag tror lite grann av samma rörelse som den tiden där Fjoda var inblandad själv i den tidens. Så han representerar Fjodor Dostojevskij lite grann på något sätt? För han blir väl lite slavist senare? Ja, och för den tiden, jag tror jag läst någonstans just om också att det fanns en... Dostojevskij vill väl liksom kanske visa på hur den generationens liberaler eller framtidsmänniskor la grunden då för nästa generation som blev de som pratade om nihilisterna. Det var väl Turgenev som började skriva om det. Att hur de liksom banade vägen för det som den här, de som tar, som du sa, tar död på Gud också. Ja. Och vad det leder till. Men det där var ju, alltså det här pratet om onda andar som att det förutspår revolutioner, det tror alltså det är, det tror jag inte att riktigt, eller jag tänker inte på det sättet, utan jag tänker att det där beskriver det som redan fanns i samtiden. Ja. Liksom. Ja. Hans kritik mot sin egen ungdom och hur han som vuxen ser, eller som gammal ser på de radikala idéerna, hur de utvecklades i samtidens Ryssland. Sen att det är det som, att på sätt och vis är de idéerna som sen leder till... Alltså som, såklart socialism och marxism som leder till revolutionen sen. Eller framförallt den fruktansvärda polisstat som svarar väldigt bra och otroliga förtrycket. Och... Just att det kan ha varit ett så fruktansvärt samhälle så att en lite oförärlig Fjodor Dostojevskij läser upp Belinskis brev till Gogol och ska sättas i fängelse för det.
då blir ju nästan tanken att all den här Stalin-terrorn så att säga fanns ju på plats redan från början. Jo, jag visste ju, för att han tog ut den här hemliga polisen, fanns väl redan in, och det var väl Tsar-sväldet som skapade den, att den egentligen bara bytte namn lite grann, KGB, att de tog över den modellen som fanns. Ja, det var ju ett fruktansvärt samhälle som otroligt. Och man kan ju som i efterhand fundera hur Dostojevskij kunde ta den positionen som han sen tog, den med konservativa och monarkistiska. Ja, och det är väl lite frågetecken, men man vet ju inte hur mycket som var av kanske någon slags rädsla. Och han hade väl säkert en stor kluvenhet i sig själv då, men både med de ungdomens tankar om framsteg och socialism, och sen så västvärldens demokratiska och ekonomiska. Men det var nog så, säkert någon slags religiös övertygelse som liksom växte sig starkare, som också hade funnits i honom hela tiden, som kanske tog över hand, som förde honom till den här Men det är intressant, men är det mer som du tänkt själv, eller är det sånt som du läst också, just att kanske hans politiska hållning handlar om att han ska överleva i det samhälle han befinner, att det är lite konformism på något sätt? Alltså jag har ju läst om hur han skrev hyllningsbrev till tsarfamiljen, eller i samband med den gamla tsarens död, att han liksom hyllade samma tsar som hade fängslat han själv. Så att det fanns någon tanke att han, det var en del i hur att han skulle liksom få slippa exilen där borta i Sibirien. Han jobbade ju hårt för att få flytta tillbaka till Sankt Petersburg. Så det har jag ju läst om. Men hur det är svårt att säga hur mycket man blir ju påverkad som människa när man blir äldre. Det är fler än han som har varit revolutionära i sin ungdom och sen så gått konservativa hållet när man blivit äldre. Så att även om man är en självständig person, så påverkas han väl av sin omgivning och kanske också sin egen intressen då, liksom att om det var opportunistiskt eller om det var en religiös, att han kom fram till. Allt det där kan ju samspela. Men det han verkar ha rätt i sin samhällsanalys om Ryssland, det är ju att han ser ju ryssen som en slags maximalist och därmed en slags person som går från ytterligheter till ytterligheter. Och då blir ju så att säga det här rörelserna nu för förändring, det kommer vändas i detta samhällets motsats. Och det har han ju på något sätt rätt i, att jaha, så är det kommunism helt plötsligt och religion är helt förbjudet, och sen efter kommunismens fall då är det helt plötsligt dags att vara religiös igen, och idag så måste man väl gå i kyrkan mer eller mindre, kanske inte riktigt men nästan, och då är frågan, hur kan ett folk så att säga stå ut med de här, det går ju över långa cykler, men det är så otroligt stora skiften. Samtidigt så är det ju någonting som har varit konstant hela tiden, och det är ju den här starka auktoritära makten. Ja, så att de kanske aldrig har fått något riktigt val liksom att förhålla sig. Ja, det är spännande. Och jag vet, det är svårt att säga så mycket om det här med nationalkaraktärer och sånt, hur mycket som ligger i det, men om man i Dostojevskijs verk är väldigt många väldigt starka känslomänniskor, och ja, jag vet inte vad som ligger i den ryska karaktären och vad som är i Dostojevskijs föreställningsvärld. Det är ju sant, och det är ju, och att han strider så för att komma tillbaka till Sankt Petersburg, som ändå är så att säga fönstret ut mot Europa och den europeiserade staden, och han åker till Italien för att skriva och till, så att han har ju någon fascination för Europa också då.
Absolut. Alltså, han, det är ju tydligt att han har ju... Han är inte någon, han är inte någon strängt ortodox. Han lever ju inte som en någon strängt ortodox religiös människa. Han går inte i någon kloster eller... Han lever ju ett vidlyftigt liv och spel och kärleksaffärer och... Ja, men just en, han är ju splittrad som sagt. Men man märker ju att han tar ju... När han säger vad han tror, alltså det han tror på, det är ju ändå någon slags ortodox kristen känsla för mänskligheten och mysteriet i Kristus. Att det, han landar ju där. Jag tror att han ville att det kommer ju alltid fram i, den här, i källarhålet heller, att det skulle egentligen vara skriven som för en, att det där var en människa som hade tappat Gud, och att lösningen var ju att han skulle också finna Gud, att det skulle läggas fram. Men det blev aldrig skrivet. Nej. Jag läste någonstans som att just att han ville att det skulle vara tydligt, men att det inte syntes att det var det som var lösningen liksom, eller att den enda lösningen för kära människan. Men det kom ju fram då i kanske Brott och straff att det är Gud som är lösningen i den här, det mörker som han inte... Det är väl en sån lösning som Aljosha ser. Men sen vill han ju att Stavrogin ska vara med om samma sak, men det blir inte så. Nej, det var väldigt länge sedan jag läste brottet där, men det alltså den delen, men själva... Nej, han... Nu har jag glömt bort hur han... Dör han på slutet av Stavrogin? Han tar självmord. Ja, visst gör han det. Mm. Ja, just det. Ja. Nej, men de andra romanerna, även som jag sett, de har liksom klara idéer och står för sig själva, är det ändå ett sånt där myller där man kan ju se likheterna och allt. De idéerna tränger in i varandra. Ynglingen, den har ju också ett sånt här. Det där är ju en kille som lever för en idé att han ska bli en nya Rothschild. Han ska liksom spara pengar så att han blir miljonär till slut. Han lever för den idén. Men det är ju väl... Men där finns ju också den frånvarande fadern som man får träffa som vuxen. Och fadern är ju lite likt. Jag påminner väl om, ja, vad ska man jämföra med? Ja, men Stavrogins liv i utlandet och kanske Dostojevskij själv. Gör bort sig offentligt fast högt ansedd. Men det som jag har tänkt på, som ändå den här tanken med fadern och auktoriteterna som blir intressanta för mig, det är ju att han då, om man ska se det som hans avsiktsförklaring eller programförklaring, även om romanerna kanske lever ett eget liv, så då blir ju beskrivningen av fadern Karamazov blir ju intressant, för att då beskriver han den mest degenererade och hemska personen, som är rolig i och för sig, men som begår övergrepp mot kvinnor och gör super och så. Men det är på något sätt även den värsta av fäder ska man som ändå lyda på något sätt. Annars så väntar ett helvete på något sätt. Ja, jag vet, det är ju som en teori, men jag vet inte riktigt om jag... Om du ser det i romanen riktigt? Alltså, jag ser ju att ja, det beror kanske vilken... Alltså den synen på fadermordet, det kanske är någonting som man ska ha utifrån eller vill känna till. Jag ser ju mest som att att alla vill önska det nästan livet ur den här personen att han var med, och så var det någon som gjorde det. Eller jag spelade i Gajlo var det. Så, men det är ju att alla var ju att beredda att göra det. Sen så det kan man väl också se att det kan man väl härleda från Döda huset, just det här, hans förståelse för brottslingen, för den ryska. Ja, att även, och det handlar ju om kristendom någonstans, att alla människor, att livet är heligt, att man även om man är
Karamazov eller om man är pantlånerska eller vem som helst. Alla är ju, alla liv är heliga och det är det värsta brott man kan göra. Att mörda någon. Är det någonting som är tydligt eller som går igen i de flesta verken, i alla fall från och med källarhålet, så är det väl, och det är väl där det kanske kommer, för innan dess så är det inte så tydligt, så är det ju kristendomen, att kärlek till människan och ödmjukhet mot livet som är någon slags, och det är en väldigt vacker bild, även om jag är inte kristen eller troende, men jag är mottaglig för den här bilden och den här, så att alltså det är väl det enda programmet som jag egentligen kan se att han har, men det är inte det som är storheten i, som vi pratar om, storheten i hans verk är ju den här konstnärliga gestaltningen av alla de här människorna och deras självstående, att de är, varje person har som ett eget liv. Det är lite där skapandet. Ja. Det är där hans storhet. Sen så att han har den här, hans ortodoxa, och sen också man läser hans dagbokböcker och starka hans slavismen och kanske förakt mot andra, mot tyskar, polacker. Det är bara det är som han var. Det är ju intressant, alltså de enda filmatiseringarna som jag har sett, det är ju den hade väl du sett också, Kaurismäkis brott i Sverige. Ja. Den är ju bra. Ja, absolut. Jag hade ett annat projekt i vintras genom Cinemateket. Jag tittade igenom alla Kaurismäkis filmer och skrev en liten artikel. För att den lyckas ju också, trots att det är en annan tid och ett annat land, den fångar ju verkligen känslan av att läsa romanen, tycker jag. Jo, han har ju fångat någon slags grund. Han gör väl det. Hans manus tycker jag också var så otroligt god. Han har liksom kortfattat, förenklad, ett skelett liksom. Mm. Och det har ju... Ja, men han har en stark känsla. Han har lite av det där djupet liksom. Mm. Även om han har mycket komik. Och ganska bra. Ja. Och sen så har ju Bresson gjort ett par filmer som är lite inspirerade av Vita nätter och en av... Ja, just det. Den här ficktjuven han gjorde. Ja, just det. Den skrev Bryggen på brott och straff. Ja, precis. Ja. Men visst ser man väldigt mycket likhet i de här dubbelgångaren och de från Gogols kappan och så? Dubbelgångar tycker jag... Alltså, kappan är ju fruktansvärt, det är ju huvudpersonen i Arma människor, ja. Är ju som en fortsättnings, är som en är ju på sätt och vis samma person som Gogols huvudperson i kappan. Och det är ganska roligt, för att jag läste den så undrade om jag tolkat rätt, men jag uppfattade det som att han de skriver brev till varandra, en kvinna och en man, och hon skickade över en bok som hon tyckte om. Och när han läste det blev han så förbannad för att det var någon som han tyckte att han hädade. Att han gjorde nära av honom. Att novellen handlade om honom själv. Att de hade liksom skruvnerat på honom. Och det var ju kappan. Jag förstod det som att det var kappan han hade läst. Och när jag läser Bakhtin nu, som jag någon gång har läst för 20 år sedan, så inser jag att Bakhtin säger precis samma sak. Det är det han gör. För det var det jag tänkte på också, att det är där som den stora skillnaden blir, att Bakhtin tar väl upp det att han känner sig vid läsningen av kappan nästan som att allting om mig har avslöjats och så. Ja, och det är precis så, för att det är ju han får den här novellen och så ser han att hans... Ja, men hans usla kläder, trasiga knappen som fattas i rocken och... Ja, jo, han uppfattar det som att det är... Och det är väl det som är fortsättningen på det. För det är... Ge liv åt den personen. För det är det jag väl kanske tänker, så att vara...
Dostojevskijs stora programförklaring, att det blir, och det blir ju också en markering mot författare och kommande författare som använder den här väldigt sociologiska berättartekniken, att du kan inte så att säga utifrån med ett antal kriterier, bakgrund, vad det nu kan vara, klasstillhörighet och så, beskriva en människa helt och fullt, utan det finns ett rum i personligheten som är så att säga ofullbordat och som du aldrig kommer att riktigt komma åt. Och att det är det rummet där liksom Dostojevskij placerar religionen på något sätt och Gud. Och att det är det som blir, det är också hur han sen målar upp alla de här oförklarliga människorna så att säga. Och det är väl där min tanke då, att psykologin som finns hos Dostojevskij är en form av funktion av den här djupa kristendomen i just betoningen på den enskilda människan. Mm. Och då man drar på Bakhtins sätt, min känsla då, när man jämför Kappan och Alma Människa med samma person, att i Kappan så är han beskriven tragikomiskt ovanför perspektiv, och ja, man förstår omgivningen, man ser hans elände. Mm. Och sen så är det hans hämnd som spöker sen. Men den Dostojevskijs version, så är det en riktig människa med kött och ben, att han blir, det blir verkligt. Även om det är hans debutroman, så gör han det hela, det blir en verklig människa. Det är en, han lyckas med realism, och Bakhtin tar väl fram det också, att även om han, att redan där så finns, så har en, hans hjälte har integritet liksom. Mm. Och om man drar det vidare sen till källarhålet, för det är också en, den här låga tjänstemannen, det är ju som en utveckling på den här, både dubbelgångaren och hjälten från Kapp, eller från Lågas Kapp, låga tjänsteman som lider. Att det är intressant här, för att han, jag tänker som när man, min tanke med polyfonaromanen och Bakhtins tanke, att just att varje människa har sitt eget universum, att de har sin egen röst, och så, att de står för sig själva. Men han menar ju att redan i att i källaren hos människan, att det är där som den föds, den polyfonaromanen, även om det är en röst, en person, så är det just att han har, personen vet mer. Det går inte att beskriva, det där du sa att det inte gick att beskriva med den sociologiska, genom att ge liksom någon slags realism från att förklara klass och livsförhållanden och sånt. Idén där är att det som Martin säger, med att personen själv vet mer om sig än vad vi vet. Det finns ingenting som vi kan se eller berätta, eller liksom någon allveten författare som kan förklara fram en människa, utan karaktären i sig har full insikt om sig. Och de här mörka, de här skrymslen av råna också, som man får behålla in för sig själv också, men han är, att det är en del av den här nya, av hans polyfonroman, att karaktären eller hjälten har integritet, eller att man, det kanske är kristendomen, det kanske är, eller Kristus mysteriet kanske. Marcel Prousts spaningar, då skriver han väldigt bra om Dostojevskij, men han skriver att Dostojevskij, när det kommer till att beskriva målningar, tycker han att han är så dum och banal och så. Men det är väl det att Dostojevskijs målningar, det är ju nästan alltid målningar av Kristus i olika situationer. Det är väl det ska gestalta på något sätt, ofta Holbeins till exempel tavla och... Ja, samtidigt så det känns lite grann även så att Dostojevskij är väl ganska även om man kan få fina bilder av Petersburg och miljöer, så är det ju, det handlar ju, allt handlar ju om människorna och samspelet. Miljön, visst, de här små kryp, dåliga lägenheterna med dålig luft och visst beskrivs då, visst man får känsla för det, men allt intresse ligger på människorna och
och samspelet med människor och ödena och agerandet. Mm. Och kanske inte betrakta. På det sättet tycker jag att han blir mer lättläst än Tolstoj, för att även om det är så många karaktärer och sådär och det händer mycket och långa utvikningar ofta och filosofiska resonemang, så är det så lite av det här liksom långa naturbeskrivningar, eller som det blir då i Krig och fred, att det är väldigt långa beskrivningar av olika slag och så. Ja, för när man får vara i det här gestaltandet av människor, då flödar ju läsandet ganska snabbt, tycker jag. Det där är lite intressant. Hon som satte rubrik på det jag skrev, artikeln på mina bibliotek, då skrev någonting om de klassiska bladvändarna, kallade hon. Ja. Jag skrev om, berättade hur jag läste om dem verkligen då. Och det är ju det, alltså, det går ju snabbt. Man är ju verkligen i det. Det är ju det är action, liksom. Det är väl den här nerven som finns också. Första gången jag läste Krig och fred tror jag nästan att jag hoppade över vissa av de här stridsskildringarna. Oh. Men sist jag läste den så tror jag, som njöt med en ny översättning, så njöt jag av alltihopa i sin helhet. Så att det ändras ju lite grann. Oh. Men jag håller med att Dostojevskij är ju, jag tycker det är enormt läs, och hon som pratar om humorn, även om jag har, när jag skrivit de böckerna, så har jag rackat ner lite på hans skojiga sida. Jag råkade skriva det också, jag missade i ett råkat säga, så att det är osrymligt, då skrev skoj. Okej. Som tycker benämnas. Till exempel Krokodilen är en absurd komisk berättelse som han skrivit, som jag inte gav mig någonting. Nej. Och likadant så när jag läste den sista gången den här invånarna i, på något sätt som är tänkt som en komedi, så kände jag väl att det saknades något slags djup i det hela. Ja. Att jag menade att han är hemma i sitt rätta element, så när vi kom tillbaka till de förtrampade i tragedin. Men även i tragedin så har han ju en fantastisk, mycket komisk. Det finns mycket komisk människovärme på något sätt, som i Marmelad till exempel. Ja. Och idioten, de här generalen. Ja, det finns ju många karaktärer. Ja. Eller han är full och nästan dement på något sätt, va? Eller? Ja, både på pappan då, till de här döttrarna som skriver sig. Och sen så är det ju också någon journalist eller något som är också en komisk person. Ja. Ja, det finns alltid mycket inbäddat. Och därför, när vi pratade om Kaurismäki, där är ju också, man vet inte om man ser på en tragedi, komedi eller melodram. Det är liksom allting samtidigt. Det är likhet. Men har du sett, eller har du läst den här novellen Den främmande damen under sängen? Ja, just det. Ja, absolut. Ska ju också vara så himla kul. Den är ju inte så jättekul egentligen. Ja, jag tror att den är i samma samling när den här krokodilen också. Ja. Ja, nej. När han gör, han som har försökt att enbart komik, de går, jag tycker inte de riktigt. Men den har jag bara läst en gång och för ganska länge sedan. Ja. Så den och krokodilen var sådana som jag mest läst igenom, för att ska man läsa allt så ska man väl läsa allt, tänker jag. Ja, precis. Men så att, nej. Men humor är ju färskvara, säger man ju. Så att det kan ju, det kanske var högst roligt. Mm. Det kanske var kul då, ja. Det kanske var kul. Ja. På samma sätt som Döda huset blev en publiksuccé och hittat. Jag tycker den är spännande, men jag tycker att den är ganska tung att läsa. Seg, eller? Ja, lite tung, kanske inte seg, alltså, den har ju mycket, där får man ju mycket möta den ryska bonden och mycket av det. Men den har ju inte den här, den har inte alls, den skiljer sig, han har ju inte den här polyfona, det dramaturgiska, dramatiska hela tiden, med människor som möter varandra och stöter och idéer.
Utan den är betydligt sävligare. Men du har läst allt Dostojevskis journalistiskt också, låter det som, eller? Alltså, jag har läst den här alltså en författares dagbok som den har getts ut i en form i alla fall. Jag vet inte om det finns några utförligare varianter än den som jag har läst. På några hundra. Och sen så har jag läst lite grann om det här vinteranteckningar och jag har väl inte varit den är det, så det är ingen berättelse också. Det var hans anteckningar från sin europeiska resa. Mm. Det kom ut ganska nyligen, eller inte för så länge sedan.